Vika köpa er. Ja, vi ska nog göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Ja, det är inga problem. Kan vi köpa er. Ja, vi ska nog göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er. Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er. Det är ingen problem. Om du vill köpa er, då såklart jag fixar det. Tack för den, brummar upp i Toyotan. Det luktar spia i min nya Audi RS4. Down på stan, nytt paket från Pakistan. Får man fråga om man kan. Kan vi köpa er? Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Ja, det är inga problem. Kan vi köpa er? Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Som ringde innan och jag tänkte bara kolla om du var på väg. För vi vill köpa er. Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Ja, det är ingen problem. Kan vi köpa er. Ja, visst kan du göra det. Fan vad nice, då tar vi tre. Kan vi köpa er.